Hej, jag heter Oskar Monell och arbetar på SRI Sverige. Idag tänkte jag berätta hur många organisationer redan idag gör för att med hjälp av ArcGIS sälja in en plats, berätta en historia och göra det attraktivt att komma till din region. Häng med så ska du få se mera. Här ser vi hur Alvesta kommun beskriver ett verksamhetsområde med olika typer av illustrationer, texter och säljande material. Man kan också göra på det här sättet när man försöker sälja in en plats, att man faktiskt då beskriver hur ett område ser ut. Man kan titta på saker som pendlingsförutsättningar, hur tar man sig till platsen. Man kan titta på sociodemografiska data kring den här platsen för att bättre förstå hur det här förhåller sig. Man kan skapa upptagningsområden. Det här är ju klassiskt, man visar cirklar, men det är ju inte så här vi reser. Så genom att istället titta på körtidszoner, 10, 20, 30 och 40 minuter, så kan vi bättre förstå hur långt man kan komma till en plats på en given tid. Och den här informationen kan man sedan då berika med olika typer av sociodemografisk information dessutom. Man kan också skapa en typ av infografik, och här kan du då på ett interaktivt sätt presentera den här platsen utifrån det här demografiska datat och med olika variabler beskriva detta. Kanske även jämföra då mot exempelvis länet i helhet. Hur förhåller sig det här upptagningsområdet i relation till allt det andra? Så att från det här makroperspektivet sen då även kunna gå ner på mikroperspektivet och till och med erbjuda och visa betraktaren vad är det som är tillgängligt för uthyrning, som i det här fallet då. Är det svårt att skapa en sån här berättelse? Nej, skulle jag säga. Nu är jag inne i byggverktyget för kartberättelser. Det vanliga är att man inleder med en bild eller en video. Och vad jag gör då är att jag egentligen bara laddar upp en bild som jag vill använda. Och den läggs till i min berättelse. Och sen kan jag då börja med att ge den en titel. Investera i min region. Här får ni ju själva naturligtvis hitta någonting väldigt lämpligt att beskriva. Och sen fortsätter jag att bygga min berättelse genom att trycka på plusset. Jag kanske vill inleda med ett typ av citat. Regionen ligger bra till i Sverige. Och sen fortsätter jag. Nästa stycke kanske innehåller en karta. Jag kanske vill visa upp den här platsen ur ett perspektiv med olika analyser som jag har gjort sen tidigare. Och när jag är nöjd med kartans utseende så kan jag välja att placera ut kartan här i min berättelse. Och här blir det då möjligt för den som betraktar min berättelse att titta närmare på detta. Förutsättningar kring min plats. Körtidszoner kanske jag döper detta till. Och sen kan jag bygga vidare här nu då med ytterligare textområden. Jag kan lägga in bilder, bädda in videofilmer. Jag kan även skapa olika typer av sådana här mer fokuserade, till exempel sidofält, där jag kan beskriva olika aspekter av den här platsen, så som ni såg tidigare. Jag kanske beskriver området, jag kanske beskriver de tekniska förutsättningarna, vad som nu är relevant för mig. Det här är helt webbaserat och enkelt att använda. Så befinner du dig i en situation där du behöver kommunicera ut information, fakta om ditt område, din plats, dra nytta av ArcGIS. Du kommer ha stor nytta av det i ditt arbete. Tack för att du lyssnade.